jag koll på allt, älskling. Stenkoll. Mm. Det här är sista. Slutet på en epok, du. Nej, men alltså, det går för fort. Han var en liten plutt alldeles nyss. Det går fort om man har 3 gravt underhållskrävande barn. Ingen mer. God morgon, mamma. Eller jag kommer hem sent, mamma. Du kommer nog sakna alla bråk och alla diskussioner. Nu ska vi klara oss utan honom. Ja, jag vet inte. Mm. Mamma, det hände en grej. Mamma, det är du, va? Nej, ja. Inbjudan. Nej, men det är ju slutsålt hela premiärveckan. Mm. Va? Det måste ju vara fler än jag som dras det där brettot. Nej, men jag hörde att de skulle ha värsta galaöppningen. Mm. Men hette Björsson verkligen i skuggan? Nej, det måste han ju ha ändrat när vi slutade. Han har väl insett hur dåligt det blev. Men ändå att inte bjuda in oss. Jag menar, hallå. Har han hört av sig i sommar ens? Ja, han skickade ett sms och bad om ursäkt. Men jag orkar inte vara bitter faktiskt. Nej. Nej, men gud, jag är inte alls arg. Vet du vad? Såna här premiärfester brukar ändå vara så B. Alltså, billiga ostron, prosecco. Men lite nyfiken är man. Det är man. Man hade gärna velat ha sett haverit, eller hur? Ja, det hade man. Ja, hur känns det nu när Viktor ska lämna boet då? Ja, men först var det så här grov separationsångest. Men sen så kände jag så här, ja, men det kanske är bra med en förändring. Nej, men det är ju en utmaning, men det är ju också en möjlighet. Ja, det förstår jag för Viktor. Nej, för mig. För dig? Alltså, när Viktor flyttar ut, då flyttar Ebba in i hans rum. Och då får vi ju ett rum som bara står där. Mm. Som har sett likadant ut i 1 år. Jag menar, vilken utmaning för mig. Ja, just det. Du, jag får kolla upp vart Vilma är lite. Ja. Ja, nu är det. Ska vi dra? Ja, bra. Då går vi då. Ja. Det kan väl bli något härligt här inne. Ja, men eller hur? Gardinerna är ju... Ja, de är gräsliga, jag vet. Det var Ilse Crawford som insisterade på dem för några år sedan. Det känns så daterat. Kom nu, mamma. Ja, jag kommer. Du, jag får catcha upp Spide Gonzales här. Ja. Men vi hörs då. Det gör vi. Mm. Hej! Kommer jag flyttar hemifrån då? Ja. Till platån, Igelboda. Ja. Men jag hade ju glömt att fixa flyttbil, så vi tog ju Saltsjöbanan ut. Kommer du ihåg det? Flyttar vi kommunalt? Ja! Du var så jävla sur hela dagen. Fullt begripligt. Sen kommer jag ihåg att du tappade min bergsprängare i marken. Gick i 1000 bitar. Min älskade bergsprängare. Är det här någonting som du funderar mycket på, eller? Nej, det vet jag inte. Den porten är det vi ska in i alla fall. Okej. Ja. Ja. Och de här gamla bitterheterna, de får du lära dig att släppa, Alex. Det är gubbvarning. Ja, ja, ja. Väldigt gubbvarning på att gå och älta gamla synder som är 30 år gammal. Hej, gumman. Nej. Ebba! Vad har vi sagt om att smocka igen dörrarna sådär smälligt? Har det hänt något eller? Är det någonting med nya skolan? Nej, det är bara lite rörigt. Är det någon psykosfallslärare som har varit på det? Alltså vet du vad, jag kan få alla och gå på dagen om det skulle vara så. Nej, det är inte det. Vad är det då, gumman? Vad hade du på hjärtat då? Jo, det är så här. Ja, jag börjar komma rykten om att Ebba är kär i en viss Noel Mittreger från Eglinge. Och nu är det... citat... stelt. Ja, det låter ju jobbigt. Ja, det är lite jobbigt. Och nu har ju Ebba bara skrivit om det här i sin dagbok, säger hon. Så, rak fråga. Har Vilma läst Ebbas dagbok? Och där kan jag stoppa dig direkt, för så skulle aldrig Vilma göra. Nej, jag förstår det. Men det var ju ändå så att Vilma satt i Ebbas rum igår. Så jag bara tänker, hon kanske har råkat läsa. Ja, snälla Mickan, det är barn. De har väl skvallrat om någon, det är väl någon rykte som går då? Jag måste ju ändå fråga, eller hur? Och svaret är nej. Ja, men du sa det. Jag hörde det. Tack ska du ha. Du, vi hörs. Kram, kram. Det gör vi, kram, kram. Det är inte världens största lägenhet det här, men det duger väl åt Victor, tänker jag. Det här köket ska vi blåsa ut sen och sätta in en gasspis. Jag köpte en Majestic från Italien. Du vet, Victor, han kan inte hantera elspisar. Det här är ju våran lägenhet. Va? Jo, men du vet, som Anna och jag, vi köpte ju en lägenhet i stan. Vi skulle ju flytta in från Solsidan. Då köpte vi den här lägenheten ju. Det är ju helt sjukt ju. Men det är det. Ja, men jag kommer inte ihåg, vi hade ju lagt bud, vi fick den, vi skrev kontrakt, vi hade ju betalt handpenning till och med. Vi skulle ju få nycklarna, så kommer någon jävla idiot utifrån och lägger värsta galna budet, så säljaren bara drar sig ur. Det var helt sjukt, kommer du inte ihåg det här? Alltså du är ju... Det var här, jag lovar dig. Var det lugnt, du är besatt liksom. Nej, jag vet inte, jag mäklar kan jag säga, de är ett jävla pack, de är fan helt opolitliga. De håller ju på tills de fan sätter sig själva i fängelse.
Det är det här köket. Jag känner igen köket till och med. Det är samma lägenhet. Ja, men du, vi är i vägen här. Vi måste ut här nu. Nu går vi. Kom, Alex. Ja, det här är ingen familjelägenhet. Den är trång. Men du, vem köpte ni av? Alltså, hur... Alex, jag minns inte. Det var så länge sedan. Var det länge sedan ni köpte? Men alltså, jag trodde ni köpte nu till Viktor för han skulle... Jo, för Viktor, men det var... Det känns som länge sedan, Alex. Jag vet inte. Ja, men hur många år sedan då? Du frågar väldigt mycket. Jag vet inte vad det är med dig. Du frågar mig alldeles nyss vem jag köpte den av. Och nu börjar vi prata om tid. Du får ursäkta mig, jag blir väldigt snurrig. Okej, ja, det bara känns konstigt. Jag minns inte. Nu går tiden så fort i den här åldern. Så jag vet ju inte. Upplevelsen är länge sedan. Du måste lära dig också släppa saker. Du kan inte... Jag har en grej med Ludde på kontoret som jag måste... Okej. Okay. Ja. Så tar du det hem för egen maskin eller? Ja, det är bra. Absolut. Så ska jag ta fram allting åt dig. Ja, men jag får gräva i papperna. Jag får gräva upp dem i källan. Jag tar reda på namnet och mäklare och allt. Du ska få reda på det, Alex. Jag har lite bråttom bara. Du är väldigt stressad idag. Väldigt. Hallå? Hallå, gumman. Hej. Hej, har du haft det bra? Ja. Du, älskling, väldigt dum fråga. Du har väl inte läst Ebbas dagbok? Nej. Vilma? Men mamma, snälla! Vilma, har du läst Ebbas dagbok? Lite kanske. Men så får man ju inte göra, gumman. Det vet du väl. Förlåt. Ja, det är ju inte mig du ska säga förlåt till då. Förlåt igen. Det var jättedumt. Förlåt. Vilma, det är okej. Verkligen. Vill du se mitt nya rum? Ja, gärna. Ja, visa rummet. Det blir så fint. Mysigt. Ja, bra, det där gick väl smärtfritt ändå. Ja. Det var ju lite stelt förut. Det var det. Men det visade sig ju nu att Noel hade en crush på Ebba också. Ja. Ja. Så nu har det snapchatats nonstop. Ja, men se där. Mm. Mm. Nej, jag vet inte var Vilma fick det här snokandet ifrån. Men gud. Det är klart att hon är lite nyfiken. Ja. På allt vi har. Vad menar du med det? Nej, men jag menar, det vore ju inte konstigt om det var så att Vilma var lite avundsjuk på Ebba. Nej, men nu tror jag nog att Vilma är väldigt nöjd med det livet hon har. Ja, men gud, det är klart hon är nöjd. Jag menar, man nöjer sig ju. Vad menar du med det? Nej, men det här är ju det livet alla strävar efter. Alltså som liten och vuxen, så tänker jag. Jaha, jag tror nog att det finns väldigt många barn som inte... vill ha dyra märkesväskor också. Eller importerade underbetalda nannisar. Ursäkta? Utan som vill ha en familj som älskar dem för dem de är. Herregud. Vad menar du nu, säg så? Precis det jag sa, Mickan. Hallå? Hej. Hej då. Var det där? Anna kommer vi inte träffa igen. Varför inte det? Handlar om lägenheten. Va? Nytorgshärvan, lägenheten, du vet, jag gick in då. Styrde upp bostadsvalet lite åt dem, går du inte ihåg? Nej, det här handlar om att Vilma har smygläst vår dotters dagbok. Och nu kommer Anna och säga att vi inte älskar våra barn. Mm, så är det. För jag kommer ju knappt själv ihåg att jag köpte den där. Det var ju skitlänge sedan. Jag förstår inte hur Alex kan gå liksom och älta saker längs som helst. Det jävla bagage han måste gå runt med. Han ska processa oavbrutet. Så man släpper grejer. Alltså vet du vad? Anna och Alex har alltid varit avundsjuka på oss. Men de vågar bara inte erkänna det. De kan glömma att vi går på den här premiären. Alltså glömma det. Vet du vad? Vi har aldrig haft någonting gemensamt med de där. De där, ja. Syftar du på Alex och Anna då? Men, ja! Ja. Hej, gullisar. Hej. Förlåt att vi är sena. Nej, men det är ingen fara. Det är lugnt. Det var ju viktigt. Så att det, ja. Hur är de kompisar eller? De är kompisar. Men Mickan vet jag inte. Alltså, jag vet inte vad det är med henne. Hon är så uppjagad så att... Det måste ju vara den här flytten med Viktor och allt nu. Ja, apropå det. Du vet vilken lägenhet han flyttar in i nu, va? Nej. Det är ju våran, den vi skulle köpt egentligen. Va? Ja, den på Söder. Den som du och jag försökte köpa. Du skämtar? Nej. Men du menar alltså att det var de som la det överbudet då? Ja, jo, det kan det ha varit. Förstås. Men alltså, det är ju helt sjukt. De tror på riktigt att de kan köpa oss. Ja, om det nu var de, ja. Det här är ju ett riktigt lågvattenmärke, Alex. På riktigt. Om de inte hade kommit in med sina schweiziska konton så kan det här kanske hade varit en nystart för oss. Vi hade fortfarande kanske levt ihop, du och jag. Ja, det är väl lite övrigt kanske, men... Nej, det hade kunnat varit så. Nej, jag vet vad jag känner, och jag orkar inte med dem mer nu.
orkar inte med. Vad menar du? Jag behöver väl inte vara kompis med dem längre. Fredde och du är kompisar och du och jag är skilda. Jag behöver inte dem i mitt liv. Mickan kan vara lite dramatisk. Ja. Johanna också. Hon kan också vara lite, ja, sån. Jo, det kan hon. Du, jag kollade upp den här lägenheten. Det var ju den vi skulle köpa. Det var ju du som köpte den. Eller hur? Ja, men det kan jag ju ha gjort. Ja, men så kan det nog ha varit, ja. Ja. Och du tycker inte det var konstigt? Att köpa någonting som vi ville köpa. Och så inte ens berätta det. Det var ju väldigt länge sedan där. Det var ju flera år sedan. Ja, men det är ju en jättegrej det här. Alltså, vi hade ju bott här ute i Saltis i 8 år. Och ja, men ni ville ju inte bo i stan. Ni ville ju bo här. Vad menar du? Det är väl inte ett beslut du kan ta? Det är väl vårat beslut om vi ska göra det? Ja, men nu är ju inte beslut din starkaste gren, Alex. Okej, nej. Och vad är din starkaste gren? Gå bakom ryggen på någon och strössla pengar på problemet. Strössla pengar? Jag hjälper ju dig. Va? Jag stöttar ju alltid dig, Alex. Hur många gånger har jag inte suttit och lyssnat på dig när du har velat om Anna hit och dit? Hur många gånger har Mickan inte fixat parmiddagar? Du försöker ha lite trevligt, men vi sitter i någon jävla Kafka-upplägg. Jag har för fan stöttat dig så mycket så jag kan dra rutavdrag på vår vänskap. Jag bara menar, vem vet vad som hade hänt om vi hade flyttat? Du menar att adresser håller ihop äktenskap? Ja, vi kanske hade varit gifta idag om vi hade bott där. Hade det varit en positiv sak, Alex? Fy fan. Fy fan, säger jag. Ja, men fly från problemet bara, Alex. Gör det. Det är du jävligt bra på. Håll käften. Hej. Hej. Hur är det? Inte bra. Inte bra. Alex och Fredde bråkar. Nej! Jo. Har de slagits? Ja, smockan hänger i luften, det kan jag säga. Och det som gör mig så förbannad, så förtvivlad, det är att som vanligt så hamnar det här i knät på dig och mig att lösa. Som om vi inte hade fullt upp med porslinsmässan i Ängelholm och Nonos födelsedag. Men vi måste ju få ihop dem igen. Vi måste det. Vi måste det. Men hur? Men det är ju inte konstigt att han är sur på dig. Du är ju en riktig alfahanne, Fredde. Så du har allt man vill ha i en man. Det borde väl jag veta bättre än någon annan. Det måste ju sticka otroligt i ögonen på en sån som Alex. Så jag och Ove tänkte att vi skulle hjälpa dig genom den här stora sorgen. Så vi vill bjuda dig och Mickan. Skulle ni bjuda? Ja. På den här teaterpjäsen som Nikolaj sätter upp. Nej, tack. Vi har lyckats få några extra biljetter faktiskt. Nej. Till galapremiären? Ja. Jättebra platser också. Alltså jag vet ju inte hur bra det här är. Det är Annas gamla ligg som har regisserat det trots allt. Ja. Men det är premiär. Jo. Och det bästa av allt, Annette och jag, vi bjuder er på det här. Bjuder, fast de där är gratis va? Det står pris 0 kronor på biljetten. Okej. Ett förtydligande. Vi bjuder på dryck och tilltugg innan show. Brukar inte teatern bjuda på sånt om det är just premiär? Nu står du här och skådar given häst i mun. Det är ganska oförskämt. Ja, men absolut. Ja, men jag går gärna. Jag ska kolla om Anna kan bara. Det har jag redan gjort. Hon är på. Då så. It's a date. Don't be late, you piece of shit. Du kan behöva lite kultur förresten. Du sitter väl här och bara konsumerar hela Sverige bakar och sån skit. Det är sorgligt att se, Alex. Du, du vill inte hänga av det? Nej, jag kan ta alla på. Ja. Hej, hej. Tack så mycket. Var är ovanligt? De är väl aldrig sena? Jinxa inte nu. Passa på och njut istället. Hur? Nej. Så, nej. Här! Vilka som är här. Hoppa in där. Vad är det? Gå in. Så, hej. Ja. Hej. Nej, men sätt er där. Hoppa in. Ni har platserna längst ut. Nej, men kan ni gå in bara så sitter vi först. Så. Oj, nu blir det. Åh, herregud. Gick det bra, älskling? Ja, hej. Oj, hej. Nu blev det bara ett glas i alla fall. Ja, men jag har här. Ja, här. Sätt dig bara. Dela på den. Oh.
kommer bli bra det här, älskade Hanna. Tror du verkligen det, kära Axel? Eller är det inte bara uppspelt för att du ska ta över din mors gamla hus? Nej, men vad fan? Nej, vi kommer bli lyckliga. En gång Solviken, alltid Solviken. Jag borde ju ana oråd här. För en man som är så trångsynt att han bara ser sin egen näsrygg. Som har matat snobismens blodtörstiga mjölk med nappflaska sedan barnsben. Kan man ju inte lita på. Än mindre leva med. Det var mamma som ville det här. Jag vet inte längre vad det är jag vill. Aj, mamma, sluta. Jag ska bestämma mig. Jag lovar, jag ska bestämma mig. Inte mamma, Axel. Ja, din nya hallick. Aj. Ta över Orviken nu, Axel. Ta det och se till att få snurr på kunderna. Ja, mamma, jag ska. Eller, jag vet inte. Eller kanske, mamma. Bestäm dig! Ja. Våra första torskar träffar vi redan samma kväll. Hej! Hej! Välkommen tillbaka. Kolla min nya grill. Allt blir så gott på min Fresh Flash 6000. Den är importerad från Japan. Den är ritad av Hitlers barnbarn. Handgjord av barnslavar i slummen. Ja, det är ju inte något jag är direkt stolt över, va? Men ska jag vara kvar? Det där är nog det jag bäst, alltså. Lite så godvika. Eller hur, Vika? Ja, du tror att jag är blåst. Men jag är bara småpackad igen. Skitsamma. Han tyckte jag såg så arisk ut. Alltså, han var så sugen på mig så att han där nere gjorde Sieg Heil. Hallå, gubben! Vad gör ni här? Vi vet att vi inte är bjudna, men kan man få nalla lite? Lite bara. Adde har en kabanos till mig också. Hur vi står ut med Ola och Mariette, som är så in i helvete snåla, så jobbiga, så klistriga, så korkade. Jo, för jag älskar att se fattiga människor längta efter min rikedom. Se deras törst. Törst? Älskling, pratar om mig. Kan jag få påfyllning? Hur många vill ha mer av det hitbudade kadavret från Inre Mongoliet? Är det mammut? Nej, det är utrotningshotad tiger. Gratis är gott! Ska du inte ha något, Axel? Nej, jag klarar inte det här längre. Jag ska äntligen ta ett eget beslut. För min skull. Ett beslut som jag har väntat på väldigt, väldigt länge. Va? Ska du lämna oss? Nej, jag tänker aldrig lämna Solviken. Levande. Titta på. Men det är inte slut. Nej, men då går vi. Kan någon hjälpa mig att bära min bästa vän bort till grillen? Det sägs att människa smakar allra bäst. Men ting för vaderna! Jag vill ha knapestekta fingrar. Kan du koka kuken till mig? Jag tar låret, men först så tar jag plånkan. Visste du om det här? Nej, jag sa ju det. Jag hade ingen aning. Jag känner mig skitdum. Alltså, det där var vidrigt. Mm. Ja. Fruktansvärt dåligt. Alltså, det här slutet. Vad fan var det liksom? Men snälla. Självmord och horhus. Alltså, jag vet inte vad jag såg i Nikolaj. Han verkar inte vara klok i huvudet. Nej, fruktansvärt jävla obegåvat. Alltså, förlåt, men låter jag sådär? Nej, snälla, älskling. Hon gjorde ju en pastisch på en parodi på en galning. Det var ingenting av dig fanns i den karaktären. Nej. Och Hanna då, är jag sån? Nej, men gud. Nej, men alltså, vad vet den där dåren om oss? Va? Ingenting. Vet du vad, nu har jag ett förslag. Vin hemma hos oss. Gärna. Gärna. Det hade gärna. Varit. Ja. Ska vi... Jättebra. Ja, vi... Jag kommer ju inte slänga det på någon grill i alla fall. Nej. Okej. Men jag kommer inte be om ursäkt heller, för det är tack vare mig som allt är bra. Eller blev bra. Kom ihåg att ni var lättare när det inte blev någon flytt. Jo. Jag borde ju ha sagt något, det borde jag. Jag gjorde det för oss båda. Jo. Tack.
kompis. Åh, mm. Oh, vad fint att se er. Och tänk att det är vår förtjänst. Ja. Ja, ska vi försöka hinna i kapsen? Jag tror det, jag tror det. Ja. Vad säger ni? Vill ni följa med hem till oss och våldtäktsduscha i lite japansk whisky? Ja, om vi får. Häng på nu. Det vore ju inte det konstigaste som har hänt ikväll. Sen undrar man ju däremot lite var regissören fick allt ifrån. Men jag trodde det var du som hade pratat med honom när ni var ihop. Nej, nej, nej. Jag har inte pratat med honom om oss. Nej, men jag undrar det också. Jag brukar ju luncha med Nikolaj varje vecka och jag har ju knappt nämnt er. Ja. Du brukar luncha med Nikolaj? Ja. Ja. Mm-hmm. Vi fick ju så bra kontakt där ute på Landstället i våras. Det var ju därför vi fick premiärbiljetter. Han är en så bra lyssnare. Yep. Jag måste fråga en sak. Det är ju i den här pjäsen så fattar man ju vilka ni var. Men det här andra paret, liran med glasögon och hans hysteriska kärring, vad hade de där att göra? Vilka var det? Ja, precis. Ja, Ove, vad tror du själv? Ja, men var det någon släkting till dig eller är det några grannar som... Nej, det är det inte. Ja. Men det här... Hej, älskling! Har du fått lite hemlängtan? Nej, jag hade ingen mat hemma så jag tänkte ta något ur kylen snabbt här. Nej, men såklart. Du kan gå upp. Smutstvätt. Smutstvätt var det. Mm. Så är det. Skål på ni. Skål! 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 Skål. Gratis är gott. Ja, du är roen. Ja, hur skulle jag veta det? Eller vad? Är det någon pink eller vad? Nej, nej, jag började, det är ju Churchill-citat. Nej, det är inte Churchill-citat. Ja, vem var det då? We should fight them on the shores and the sea. Det är Churchill-citat, det där har jag aldrig hört. Underbart att vara här igen. Vem är Churchill? Skitsamma.